vi behöver bli bättre. Vi behöver få fler att hitta till idrott eller hitta tillbaks till idrott. Tillgängligheten på våra arenor, tillgängligheten till idrott. Och sen är det här med folkhälsan. Vi har allt för många siffror som pekar åt fel håll. Vi kan vända det, men det är svårt. Men ett OS och ett Paralympics 2026 skulle kunna hjälpa till att skapa tydligare förebilder, sikta mot någonting många år framåt, det är 7 år, men många år efteråt. Det tror jag att vi kan göra om vi hjälps åt. Ska vi göra det? Härligt!